Så tanken idag är att vi ska försöka, eller jag ska försöka tillsammans med er besvara det här. Hur överlever man med dyslexi? Vi kommer göra detta genom att titta på fyra frågor stort sett. Först kommer vi prata om vad dyslexi är för någonting. Och sen titta på vad är faran med dyslexi? Varför skulle det kunna vara farligt? Och sen hur överlever man både i skolan och i vardagen med dyslexi? Och sist, hur gör man för att tillvaron ska bli bättre för sig själv? Så mitt upplägg idag ser ut lite så här. Vi kommer väl prata med vad dyslexi är för någonting faktiskt. Och sen kommer jag stå här och prata lite om mig själv. Vem jag är, varför jag är här. Och sen kommer jag in på lite tips och tricks. Just det man kan göra i skolan, just det man kan göra annars också. Och sist kommer jag prata lite extra om självkänsla. Titta nu va? Så. Bättre? Ja. Får det så här till. Min tanke idag, det är att du ska titta och du ska lyssna. Det kommer att vara lite text med i PowerPointen, men denna kan du egentligen ignorera. Textet är som ett litet visuellt stöd, men det kommer mest vara bilder. Så känns det jobbigt att det är text med, så försök ignorera det. Lyssna på vad jag säger istället och titta på bilderna. Kan vi komma överens om det? Bra. Då börjar vi. Vad är dyslexi för någonting? Tittar man i en ordbok så brukar man få upp en benämning som ser ut så här. Dyslexi är en brist i fonologisk medvetenhet. Och vad betyder detta? Det betyder egentligen att du har svårt att koppla ljud till bokstav. Att koppla ihop ljudet med symbolen. Så till exempel om man har ett ord som är A, T, T. Så kan det vara svårt att veta om det här A-ljudet i början ska vara ett kort eller ett långt A-ljud. Ska det vara A eller A? Konsekvensen av detta blir att det ofta blir svårt att göra saker som just kopplat till symboler och ljud. Som att läsa, som att stava. Så till exempel om man köter upp en stor text. Så de flesta som läser normalt har inget problem med den här texten. Men har du dyslexi så kan det snarare kännas lite så här. Det enda jag har gjort här är att sätta in ett bindestreck mellan varje bokstav. Och genast blir det svårt att läsa. Har du dyslexi så är det ofta svårt att se bokstäverna också. Kan det vara? Bokstäverna kan hoppa och försvinna. Så det blir ännu mer utmanande det här. Varför är det så då? Kom till det. Ah, okay. Kan jag ta frågorna sist om det är okej? Okay? Ja. Jättebra att du är engagerad. Ja. Dyslexi är inte kopplat till intelligens. Och detta är en väldigt, väldigt viktig punkt. Bara för att du har dyslexi så påverkar inte det din intelligens, din smarthet. Bara för att du har dyslexi, bara för att du har dyslexi så betyder inte det att du är dum. Och dyslexi beror på genetik. Genetiska faktorer i kroppen. Vi pratar mer om detta alldeles strax. Den här genetiken, den påverkar hjärnans utseende. Och det är detta som ger upphov till dyslexi. Och dyslexi är olika för olika personer. Bara för att två personer har dyslexi betyder inte det att de har exakt samma svårigheter. Eller att de behöver exakt samma hjälp. Det varierar. Ungefär 10% av alla människor på jorden har läs- och skrivsvårigheter och dyslexi. Det betyder att i Sverige så finns det nästan 1 miljon människor som har dyslexi eller läs- och skrivsvårigheter. Och i varje normalstor klass på högstadiet gymnasiet finns det ungefär 2-3. Det är rätt många. Som sagt, dyslexi beror på genetiska faktorer. Har du någonsin sett någon sån här häftig molekyl på en film? Detta är vad som kallas för DNA. Och DNA är någonting som finns i nästan alla våra celler i kroppen. Och det här ger information till vilka vi är. Hur kroppen fungerar. Detta är lite som ett recept på vilka förmågor vi har. På hur kroppen ska funka, hur hjärnan ska fungera, hur våra organ
ska fungera. Och detta är någonting vi får från våra föräldrar. Det här receptet på oss kommer från våra föräldrar. Så till exempel om man pratar ögonfärg. Som har en mamma med gröna ögon, en pappa med gröna ögon, så blir barnet oftast också grönt. Informationen från föräldrarna kommer till barnet. Om ni istället har en mamma som är brunögd, en pappa som är grönögd, så kan barnet antingen få bruna ögon eller gröna. Man får informationen, det här receptet, från sina föräldrar. Så om man har dyslexi, ja då har man fått det från sina föräldrar. Saken är den som kan göra lite komplicerat. Att bara för att man har information i kroppen så betyder inte det att man har symptomen för dyslexi. Så ens föräldrar kan ha det här receptet men inte ha svårigheterna. Men som barn får man receptet och då får svårigheter. Det finns en jätteviktig effekt här. Konsekvens. Innan att du får detta från dina föräldrar så kan du kontrollera om du har dyslexi lika lite som du kan kontrollera din ögonfärg. Du är inte ansvarig för om du har dyslexi. Det är inte ditt fel om du har dyslexi. Vad det här receptet på oss gör, det är att det påverkar lite i hjärnans utseende. Och hjärnan består av något som kallas nervceller. Massa celler som kopplar ihop sig på olika sätt. Och de här kan man tänka lite som sladdar. De här sladdarna kopplar ihop sig, ett stort virvar. Beroende på hur de kopplar ihop sig, så har vi olika förmågor. Vi kan olika saker. Vi gör olika minnen. Det som händer vid dyslexi är att några av de här kopplingarna är lite svagare än hos andra människor. Det är egentligen det enda. Det som är häftigt med hjärnan är att hjärnan hela tiden förändras. De här kopplingarna förändras hela tiden. När man utsätts för någonting, när man gör någonting, så blir kopplingar starkare och det bildas nya kopplingar i hjärnan. Så till exempel om man håller på att öva någonting, övar man på att spela fotboll, ja, då kommer bindningar i huvudet som har att göra med motorik bli starkare. Men om man sedan lägger av med att spela fotboll några år, ja, då blir de bindningarna svagare. Detta är en förmåga som kallas för plasticitet. Och jätteviktigt. Hjärnan ändras. Och hjärnan ändras med det vi utsätter oss för. Så hjärnan funkar där att övar vi på någonting så kommer vi också bli bättre på den här saken. Övar jag på att spela fotboll så kommer jag bli bättre på att spela fotboll. Övar jag på att läsa och skriva så kommer jag bli bättre på att läsa och skriva. Det kan krävas rätt mycket övning. Men det går. Så jag tänkte vi ska göra en liten koll. Alla här i rummet som kunde läsa dagen i föddes kan räcka upp en arm. Ingen. Alla ni som känner att ni kan läsa bättre idag än när ni föddes kan räcka upp en arm. Alla i rummet. Fantastiskt. Detta har hänt för att under er livsstil, oavsett om ni har svårt eller inte, så har ni fått öva på att läsa. Så ni har blivit bättre på det. Och tittar man på studier när det kommer till dyslexi, och framförallt barn som har dyslexi, så kan man se detta rätt tydligt. Här är två bilder. Här är en bild på ett barn som läser normalt, inte har de här svårigheterna. Och här är en bild på barn med dyslexi innan man får hjälp. Här är två inringade områden. Här är lite rött i de här områdena och där är inte så rött. Det här ska visa egentligen hjärnaktiviteten.
som är kopplat till hur mycket kopplingar det finns i hjärnan. Så här borta kan vi se att här finns det fler kopplingar. Det finns här. Det är egentligen detta som är dyslexi. Mindre kopplingar, mer kopplingar. Men när barn med dyslexi får öva sig på att läsa och skriva, då kan man se att det bildas nya kopplingar i hjärnan. Man blir bättre på att läsa och skriva. Så man kan se, genom att träna på att läsa och skriva, så kan man bli bättre på det också. Och det är en viktig, viktig sak att komma ihåg. Man kan bli bättre. Få mindre problem. Och då får man ofta höra det här. Man kan aldrig bli av med sin dyslexi. För det är vissa människor som hör det här och tänker att så här är det. Och det är sant. Men det feltolkas nästan alltid. Det tolkas ofta som så här att man kommer alltid ha samma svårigheter. Och detta är helt, helt fel. Genom att öva så kan man underlätta för sig själv. Det egentligen betyder det här, man kallar det för dyslexi, det är att du kommer alltid bära på informationen för dyslexi. Det kommer alltid finnas i ditt recept i kroppen att du har dyslexi. Men dina svårigheter kan underlättas. Så vad är dyslexi för någonting då? Jo, det var den här kopplingen mellan symbol och ljud. Och det är någonting som är olika för olika människor, som sagt. Och det är det här genetiska receptet på oss som påverkar hjärnans utseende, alltså kopplingen i hjärnan. Och som sagt, genom att öva på att läsa och skriva, att utsätta sig för situationer, så blir man bättre. Tänk bara inflika snabbt också att det finns andra studier också på vad dyslexi kan ha att göra med. Här finns vissa som menar att det kan vara kopplat till rumsuppfattningsförmåga, hur jag tar in information i ett rum, också koncentrationsförmåga. Det har till exempel funnits vissa studier där man tittat på, man låter barn spela tv-spel, för att just tv-spel tränar de här två. Och genom att spela så här actionfyllt tv-spel ungefär 20 minuter om dagen, 5 dagar i veckan, så har man kunnat förbättra sin läshastighet. Utan att öva på att läsa. Så det finns även lite andra teorier om det här. Bara så ni är medvetna nu. Så nu har jag pratat lite om vad dyslexi är. Så nu tänkte jag komma in på att prata om vem jag är. Och då tänkte jag vara så modern så jag kastade upp en stor selfie på mig själv. Som ni hörde innan, så har jag dyslexi. Detta hade jag från stunden jag skapades och kommer ha till stunden jag dör. Och som ni hör på min fina dialekt så kommer jag ner från Skåne. Och jag är uppvuxen i en liten stad som kallas för Hässleholm. Och när jag var liten så hade, innan jag började skolan, så märkte jag inte av mina problem alls. För jag var inte utsatt för att läsa och skriva. Men när jag fick börja skolan, förskolan, första klass, så upptäckte jag att jag hade det svårare. Det var inte förrän jag gick i tredje klass som jag började kunna läsa och skriva. De här tre första åren till och med, så ansträngde jag mig jättemycket. Jag ansträngde nästan mer än de andra som gick i min klass. Och jag kunde se att de andra, de utvecklas. De lärde sig att skriva och läsa och var mycket snabbare än jag gjorde. De lärde sig någonting och jag kände att jag kan inte. Det gick inte för mig. Så då började komma upp tankar i mitt huvud om att jag är dålig. Jag är inte lika bra som mina kompisar.
Och det skapades ett litet, litet, litet svart frö som satte sig rakt i bröstet på mig. Under tiden, ettan, tvåan, när jag fortsatte att kämpa, mina kompisar blev bättre, men jag hade fortfarande knäckt det här och började kunna läsa. Så växte sig den här svarta klumpen större och större. Den började bli en sån här slemmig sak, alldeles kall på insidan. Det var också så att omgivningen såg att jag hade svårigheter. Men vad lärarna sa till mig, det var att detta är någonting som Ulle kommer växa ifrån. De här problemen kommer försvinna. Och hur jag tolkar det, det var att det var mitt fel att jag inte kunde. Jag hade inte ansträngt mig tillräckligt mycket. Eller att det var något konstigt på mig. Så den här klumpen i bröstet började växa sig större och större och större. Det kom även till den graden att den här klumpen blev så stor att det gick från att vara jag är dålig, jag är inte lika bra till som andra, till att jag är värdelös. Jag var nästan konstant fylld med en känsla av att jag är inte lika bra som andra. Jag är värdelös. Och jag började tro att de andra skulle se att jag hade de här svårigheterna. Att de andra skulle se att jag inte kunde. Så skulle de också inse att jag var värdelös. Och på så sätt skulle de inte vilja vara mina vänner längre. Folk skulle inte vilja umgås med mig. Jag började till och med ifrågasätta om någon skulle kunna älska mig om de såg den här svårigheten. För jag var helt övertygad om att jag var värdelös. Just, jag är sämre än alla mina kompisar. Om detta hände så vill jag se till att jag kunde undvika att visa att jag inte kunde. Så jag började undvika alla situationer som hade någonting att göra med att jag skulle läsa eller skriva så att andra kunde se. Varje gång det var högläsning i klassrummet, gissa vem som behövde gå på toa och stanna där i cirka 10 minuter. När vi skulle skriva texter och lämna in till läraren så att hon kunde rätta. Då uppfattade jag tekniken av att skriva så smått, så smått, så smått, så smått. Så att bara jag och läraren kunde läsa. Så mina kompisar såg inte att jag har gjort fel när läraren rättade. Även när det kom till sådana situationer där som alla tycker är roliga i klassrum. Som leka hänga gubbe. Eleverna tycker såklart det är skoj för att de får leka lite och de får tävla mot varandra. Och läraren tycker det är roligt. För att eleverna får lite mer ansvar och de läser någonting. Men att sitta där själv, jag som har dyslexi, och inte kunna gissa på bokstäver, absolut inte kunna gissa på ord. Och då känna att inte kunna detta skulle visa att jag var värdelös. Det var hemskt. Så varje gång det hände, ja, ut på toa igen. Sitta där själv avskärmad. Nästan en kvart. Tills jag var säker på att de var klara med lekar i klassrummet. Så min självkänsla, vad jag tänkte om mig själv, vad jag tyckte om mig själv, den var absolut i botten. Och den fortsatte dala genom ettan, genom tvåan, genom trean. Och det är inte så att jag bara hade dålig självkänsla, att jag tyckte jag var värdelös i skolan.
Utan det hängde med hela livet. Överallt. När jag var hemma, jag är värdelös. Skolan, värdelös. När jag var på simträning, jag är värdelös. Hela tiden. Så tekniken jag tog till, det var att jag började undvika allting som sagt. Jag drömde undan mer och mer. Jag försökte undvika allting där jag kunde träna på att läsa och skriva. Jag drömde undan från att vara social också. Ett av de mest basic mänskliga behoven är att vi behöver bli sedda. Vi behöver ha folk som ser oss, som bekräftar oss. Och när man inte får det som barn, så kan man ofta ta till två väldigt vanliga strategier. Det första är den här lite pajasen, klassens clown. Utagerande. När jag gör detta så får jag respons från mina klasskamrater, och de tycker jag är lite rolig. Jag får även det sedd av läraren. Även den här bekräftelsen ofta är negativ. Den andra vanliga är att den här tysta, väldigt, väldigt skötsamma. Det här som man kallar för duktiga flickan. Och det var denna strategin jag tog till mig. Jag skötte mig hela tiden, jag var alltid lydig, jag var nästan alltid tyst. Försynt. Och på så sätt fick jag lite uppmärksamhet. Jag fick bara, oh vad duktig du är. Som sagt, den här värdelöshetskänslan, den späddes på extra mycket i och med att jag hela tiden försökte gömma mig själv. Och till tredje klass så hade jag kommit till den punkten där jag kände som nästan hela kroppen uppfyller den här känslan. Den här svarta, klibbiga, kalla känslan. Men en dag när jag gick i tredje klass och jag och mamma skulle åka till mormor, så var vi ute och åkte på massa sån här små vägar och vi körde rätt sakta. Vi körde förbi lite byar och sånt. På en av de här vägskyltarna, när vi körde väldigt sakta, så lyckas jag bjuda fram. Vinslöv. För första gången i mitt liv kunde jag läsa ett ord. Och känslan inombords var så här, total extas. Äntligen kunde jag det här som andra människor kunde. Äntligen var jag kanske inte helt värdelös. Äntligen. Var jag bra? Den här känslan höjde sig ett tag. Sen försvann den. Men det hade fötts ett litet korn av ljus. Jag hade sett att jag kunde. Som fick sätta sig i det här nästan bäckmörket. I och med att skolan hela tiden sa att detta är någonting som Ulle kommer växa ifrån, så fick jag ingen direkt extra hjälp i skolan. När jag växte upp. Den extra hjälp jag fick, det fick jag hemifrån. Från mina föräldrar. Från mamma och från pappa. Och vi har suttit så många timmar tillsammans. Där mamma försökt pusha mig. Försökt lära mig. Det så jag kan ljuda, läsa, stava. Även se mig. Och jag kan säga, hade det inte varit för mina föräldrar, så hade inte jag kunnat stå här idag. Utan stödet jag fått från både mamma och pappa, så vet jag knappt om jag hade kunnat läsa idag. Så jag är evigt tacksam till dem. Samtidigt var det jättejobbigt.
Det var så många kvällar som jag och mamma satt tillsammans. Och hon försökte hjälpa mig. Hon försökte pusha mig. Och jag satt där och blev frustrerad för jag kunde inte. Jag ville inte visa att jag inte kunde. Och jag blev arg på mamma för att hon pushade mig. Och så kunde det bli att mamma själv, hon försökte bara hjälpa mig. Och när jag blev arg på henne så blev hon arg på mig. Vilket såklart gjorde att jag blev mer arg på henne. Så det var gånger det flög böcker genom rummet och jag sprang och smällde i dörrar och skrek en massa. Jag var så arg, frustrerad. Men utan det här stödet, utan den här hjälpen, är det här jag inte kunnat stå här idag. Och för min egen del har jag behandlat den här känslan rätt väl. Men det som kan göra mig ledsen och irriterad är att jag vet att det finns ställen i Sverige idag där personer inte får den hjälpen de behöver av skolan. Och där det kanske finns personer som inte kan få hjälpen hemifrån. För att föräldrar och de som finns runt omkring kan inte ge detta. Så att 2019 i Sverige så finns det fortfarande personer som var som jag som går och känner att de är helt värdelösa. För att de inte kan någonting som är helt. Okej. Okay. 10% av alla människor har dyslexi. Detta är ett helt normalt. Men efter den här dagen så kunde det här ljuskornet inom mig kämpa lite mot mörkret. Så att gradvis för gradvis så väcktes, så krympte mörkret. Och jag var inte lika värdelös längre. I takt med att jag satt hemma, blev pushad och blev bättre. Kunde läsa fler ord. Kunde läsa lite snabbare. Kunde läsa en vanlig barnbok. Så såg jag att jag kan också. Även om det krävdes så mycket mer arbete för mig än för någon annan. Men hela grundskolan, även mellanstadiet och högstadiet, så satt framförallt mamma och hjälpte mig jättemycket. Även på högstadiet så satt hon och läste alla texter högt för mig. För jag fick fortfarande ingen hjälp från skolan. Och detta gjorde att även om det här mörkret krympt, så hade jag fortfarande känslan att jag är annorlunda. Jag är inte normal. Efter nian så flyttade vi ner till Lund, sydvästra Skåne. Och där började jag på gymnasiet och började på något som kallas för Polhemskolan, Daniel. Och när jag kom till skolan så gjorde de direkt ett test på alla personer som kom. Hur bra är du på att avkoda? Och då visade det sig, ja, min avkodning var inte så bra. Så jag fick komma in till deras hjälpenhet. Där de gjorde fler tester på mig. Och där visade det sig att jag har svårigheter. Och de här vuxna runt omkring mig då, de tog detta på allvar. Och kom med hjälp. Och dömde inte mig. Så för första gången i mitt liv då, så kom jag till en skola där de var helt okej. Jag fick hjälpinsatser som till exempel en talsyntes, ljudböcker, förlängd skrivtid på prov. Så det gjorde att jag kunde klara mig själv. Jag behövde inte längre mammas hjälp. Vilket är rätt skönt när man är så här tonåring och mest tycker sina föräldrar är jobbiga. Jag kunde hitta min egen studieknick som passar mig. Sen blev jag även ivägskickad till det som kallas för Sked. Det är ett ställe i Skåne där det är logopeder och psykologer som utreder folk för dyslexi. Och jag minns att jag var jättenervös när jag gjorde de här testerna. För jag brottades med två tankar i huvudet. Ena tanken var att jag ville inte ha dyslexi. För jag hade hela tiden blivit inmatad med att mina problem var konstiga. I grundskolan. Och på något konstigt sätt så trodde jag om det visade att jag inte hade dyslexi så kunde jag lite blunda och låtsas att det inte fanns. Men som tur var så visade jag sig att ja, jag har dyslexi. Oavsett vad alla mina lärare tidigare har sagt så har jag dyslexi.
Och då kom jag till en väldigt viktig insikt för mig själv. Alla de här svårigheterna jag har haft, det var inte mitt fel. Det var dyslexins fel. Att jag hade svårt för att läsa och skriva berodde inte på mig. Det berodde på dyslexin. Det här jag fötts med. Det här jag inte kunnat kontrollera. Den här insikten hjälpte mig rätt mycket. För det gjorde att det här mörkret inombords kunde sjunka och bli ännu, ännu mindre och ljuset större. Det var ju inte fel på mig. Det var dyslexin. Så det gick rätt bra för mig på gymnasiet, i mina mått mätt i alla fall. Jag mådde bättre. Jag kunde sköta mig själv rätt mycket. Jag fick fortfarande sitta och plugga i 5-6 timmar när mina kompisar klarade sig på en halvtimme. Men jag klarade mig bra, tyckte jag själv. Men sen skulle jag välja universitet eller högskola. Och då uttryckte mina lärare väldigt mycket att ja, universitetet, det är så svårt. Man får plugga jättemycket, och men det är knappt att man klarar det ändå. Och då satt jag och tänkte att jag som redan får lägga ner så mycket tid på att plugga, hur ska jag då klara av det? När mina lärare, som ändå var smarta människor tyckte jag, hade haft svårt. Men jag sökte in ändå, kom in, och sen visade sig att ja, men detta gick ju faktiskt rätt bra ändå. Men det krävdes rätt mycket ansträngning. Det krävdes att jag fick tillgång till hjälpmedel. Det krävdes att jag hade hittat en studieklinik. Men jag hade tur här. För att det här var redan saker jag var van vid. Jag var van vid att anstränga mig jättemycket. Jag var van att ha tillgång till hjälpmedel. Och jag hade hittat en studieklinik som passade mig. Hur jag lärde mig bäst. Så att när jag kom till universitetet, så för min del så blev det inte jättestor skillnad. Jag fick plugga mer, yes. Men det blev så mycket mer ansträngande. Medan människor jag varit avundsjuk på tidigare, som satt pluggat en halvtimme, jag var klar. Många av dem såg jag komma till universitetet. Och där behövde de plugga. Men de hade ingen aning om hur de lärde sig saker. De hade aldrig blivit direkt utmanade. De hade aldrig fått lära sig att kämpa. Så när de kom till första provet gick inte så bra, så var det rätt många som gav upp. De slutade. Det var jobbigt. Så här tror jag man kan ha en fördel om man haft det svårt innan. Man har lärt sig att kämpa. Man har lärt sig att kanske inte ge upp. Vilket är en styrka. Och jag blev så här, jag visste inte vad jag ville hålla på att plugga med. Så jag började plugga lite psykologi, för det verkar intressant. Sen tänkte jag, nej, fysik, det är något roligt. Ja, men matte, det var rätt skoj. Nej, matte var nog inte så skoj, det är nog bättre att köra lite biologi och kemi. Så jag fortsatte att plugga biologi och kemi ett tag. Och jag höll på att utbilda mig till att vara forskare. Sen insåg jag, när jag började forska lite, detta var inte så roligt. Så vad jag testade på sen, det var lärarvikarie. Och det håller jag på med idag. Jag försöker arbeta som lärare. Och det är jätteroligt. Även när det är jättemycket text att läsa. Det är mycket att skriva. Det är mycket att läsa högt. Men jag tycker det är roligt idag. Trots alla de här sakerna. Så mycket av min uppväxt har just byggt hela tiden på att kämpa, öva. Och detta har också gjort att för min del har jag kunnat utvecklas rätt långt. Idag kan jag stava hyfsat bra. Jag kan också läsa hyfsat snabbt och förstå vad jag läser. Det är inte perfekt, absolut inte.
Och jag känner människor som läser betydligt snabbare och bättre än vad jag gör. Men det absolut viktigaste, det är att jag mår så mycket bättre än mig själv. Min självkänsla är rätt hög idag. Just den här insikten av att det är dyslexins fel, det är inte mitt fel, gör att det inte längre är konstigt för mig att visa att jag har svårigheter. Så nu ofta när jag står i ett klassrum, jag står och skriver på tavlan, jag stavar fel. Det är okej. Okay. Jag får läsa högt. Jag läser fel. Och det är okej. Okay. Det är inte mitt fel. Det är dyslexins fel. Så mitt välmående är jättemycket bättre i nuläget än det var när jag var liten. Från det här var jag ettan, tvåan, trean, när jag tyckte jag var värdelös. Till att idag mår rätt bra med mig själv. Från att inte kunna läsa och skriva och precis kunna ljuda fram någonting. Till att klara mig rätt bra. Gött! Nu har ni suttit ner ett bra tag. Och hjärnan klarar ungefär att sitta ner 45 minuter innan ni ger upp. Och börjar fokusera på annat. Så jag tänker att vi ska köra en liten paus så ni kan ställa er upp. Vi ska nu göra en liten övning tillsammans. Ni behöver era händer fria. Till detta. Jag kommer säga en färg. Och då ska ni göra en rörelse. Till den här färgen. Så när jag säger röd så vet ni att ni sträcker upp höger arm. När jag säger blå, då är det vänster arm. När jag säger grön, då är det båda armarna rakt upp. Så vi testar en gång. Röd, blå, grön, grön, blå, röd. Och nu slutar jag hjälpa er. Utmaningen blir nu, hur länge kan ni hänga med? Det kommer gå snabbare och snabbare. Röd, blå, grön, grön, röd, blå, röd, blå, grön, blå, röd, grön, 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 blå, röd, blå, röd, blå, röd, grön, blå, röd, grön, blå, blå, röd, röd, grön, grön, blå, röd, lila, grön, blå, röd. Tack! Var det någon som tyckte att det var lite jobbigt att börja men det gick lättare sen? Var det någon som kände så? Att det var lite lättare att komma ihåg att röd var en viss arm. Och grön var båda armarna upp. Det ni egentligen gjort precis där, att ni lärt er någonting. Jag tycker tvärtom. Tycker tvärtom? Ja. Oh, ja. Så det kan hända också. Och jag ökar takten också när vi gjorde det. Det gjorde att det blir svårare och svårare efterhand. Det som egentligen hänt i era hjärnor precis är att vissa bindningar har blivit lite starkare. Har ni fortsatt öva på detta i 10 minuter så har ni varit grymma på detta. Och det bildas nya kopplingar här inne. Nu tänkte jag prata lite snabbt om tips och tricks. Och detta bygger egentligen grund och botten på. Övar jag på någonting så blir jag bättre på det också. Övar jag på någonting så blir jag bättre på det. Så det viktigaste när det kommer till lära sig någonting är egentligen att man utsätter sig för situationer som är lite jobbiga, lite läskiga. För genom att du utmanar dig själv, genom att du övar, så kommer du bli bättre på det du övar på. Man måste gå utanför sin komfortzon för att bli bättre på någonting. Till exempel som att sitta och läsa böcker. Jag tänkte nu ge er en liten hemlighet till inlärning. Hur hjärnan funkar i huvudet. Och här representerar jag information med hjälp av små svarta prickar. Och det här ska vara du. Och nu när jag har stått och pratat så har ni fått information. Massa information.
Den här informationen, den kommer in via era öron, era ögon, andra sidan. Den går in i hjärnan till något som kallas för arbetsminnet. Här ligger kunskap lite tag, aktivt, processeras. Och har man tur så går den här kunskapen, sen informationen sen vidare ut i långtidsminnet, som ligger lite mer utspritt i hjärnan. När saker hamnar i långtidsminnet, det är då vi faktiskt lärt oss någonting. Långtidsminnet. Här har jag ett annat sätt att visualisera på. Här borta är era sinnen, till exempel hörsel. Arbetsminnet, långtidsminnet. Så ni sitter och lyssnar, och den här informationen kommer in i ert arbetsminne. Gör man ingenting med den här informationen, trillar den ut igen, försvinner, man glömmer upp. När informationen är i arbetsminnet så måste man göra någonting med den här informationen för att den faktiskt ska kunna gå över till långtidsminnet. I grund och botten bygger det på att ni har redan saker i långtidsminnet. Till exempel när jag pratar om mina upplevelser, så har ni egna upplevelser av saker. Dyslexi eller andra jobbiga situationer. Om ni samtidigt satt och kopplar an till er egen situation, att ni tänkte på något som ni själva hade i långtidsminnet, så kom denna informationen in lite i arbetsminnet. Och sen så kopplas den här informationen ihop. Ett exempel det jag sagt. Det är detta som är inlärning i grund och botten. Knyta an det ni hör nu till saker ni redan kan. För att det arbetsminnet som kopplas an till långtidsminnet, det som kopplas till saker i långtidsminnet, ja, det kommer att lägga sig i långtidsminnet sen. Resten kommer att glömmas bort. Man lär sig det man uppmärksammar. Jag lär mig det jag fokuserar på. Och här är det väldigt bra att fundera över saker man hör, saker man vill lära sig. Hur funkar detta? Varför är det så här? Ja, men hur tycker jag det? Fundera på detta gör att ni aktiverar saker i långtidsminnet. Som sen gör lättare för sakerna i arbetsminnet. Det kommer till långtidsminnet. Och därför lär sig saker. Men det är också jätteviktigt att undvika överbelastning. För det är så här, arbetsminnet är rätt begränsat. Det kan bara göra vissa saker samtidigt. Så i arbetsminnet, om man får för många saker som kommer in där. Till exempel, jag håller på att lära mig tyska glosor samtidigt som jag har telefonen bredvid mig, samtidigt som jag sitter och tittar på TV. Massa intryck. Hjärnan blir överbelastad. Och när arbetsminnet blir överbelastat, då försvinner all information ut. Man lär sig i stort sett ingenting. Det är detta som också händer vid dyslexi. Om du har dyslexi, har du svårt att läsa och skriva, ska sätta dig och läsa en text. Det är svårt för dig att avkoda vad som står. Ja, då går jättemycket arbetsminne åt till att se vad är det som står. Så innehållet i texten, du kanske uppfattar det, men du blir överbelastad. Du glömmer åt. Du kan inte hänga med vad som står i texten. Så ett trick för att undvika överbelastningen, det är just att till exempel ta bort saker som överbelastar. Som att titta på TV samtidigt som man studerar. Eller att behöva läsa texten själv. Man kan ha en mentalsyntes i stället. Dessutom är det så att ju mer man har arbetat i långtidsminnet, ju mer man har så kallat automatiserat. Vet jag hur jag ska läsa en text? Hur jag avkodar? Så alla de här intrycken jag hade bort i arbetsminnet, ja, de blir inte lika belastande. Så jag kan fokusera på de andra aspekterna. Så detta handlar i grund och botten om att ha en studieknick när man studerar, när man ska lära sig saker. Och studieknick är någonting som är helt individuellt. Det som funkar bra för mig kanske inte funkar bra för dig. Du måste hitta vad som funkar för just dig själv. Och det gäller allt du ska lära dig. Hitta ditt eget sätt. Och det kan till exempel vara man ska lära sig saker i skolan. Ha
ha ljudböcker, titta på filmer. Vad är en som passar dig? Några små tips. Det är till exempel att lyssna och läsa text samtidigt. Eller i alla fall lyssna och titta på texten. För när man gör detta med hjälp till exempel ljudböcker eller talsynteser. Ja, men då kodas information, då belastar man inte arbetsmiljön så mycket. Samtidigt som informationen kodas både auditivt och visuellt. Det gör att man kommer ihåg saker mer. Att sitta och kunna markera i sina böcker är ofta väldigt bra för att just sålla information. Till exempel så är mina universitetsböcker ut så här, fullt med anteckningar i dem. För att se vad är viktigt, vad är mindre viktigt. Lära sig hitta information. Och ett bonustips, bilder. Är det en bra lärobok så är bilderna det absolut viktigaste. Är det bra bilder så har de sammanfattat nästan all text. Så kan du förklara bilden, då står de för allting i texten. Som sagt, det är även bra att skilja på information när man antecknar. Till exempel här med en massa roliga färger. Så när man antecknar, till exempel markera viktiga saker med grönt, lite mindre viktiga saker med blått. Och framförallt för att lära sig till exempel stavord. Så ni vet när man får de här jobbiga röda understrykningarna. Sitter Word eller Google Docs. Det är så lätt att bara låta datorn rätta åt den. Och ibland är det helt rätt val. Men när man känner att man har tid och energi så kan det vara bra att försöka identifiera var ligger felet. På så sätt lära sig hur ska jag göra nästa gång. En viktig sak som ni testar på också, det är hur ni strukturerar när ni ska lära er någonting. Hjärnan kan som sagt fokusera ungefär 45 minuter på någonting och sen vill den fokusera på samma sak. Rent biologiskt funkar det så. Och detta gäller för vuxna. För yngre barn är tiden man kan fokusera ännu mindre. Så vad man kan se helt studiemässigt är att det är bäst att sitta och plugga ungefär i 45 minuter. Och sen tar man en kvarts paus. I den här pausen så ska man göra något helt annorlunda från det man gjorde när man pluggade. Så om man suttit ner framför en dator, framför en skärm, då måste man ställa sig upp, helst röra på sig, inte ha någon skärm i närheten. Så vad jag brukar göra här när jag ska lära mig eller jag sitter och rättar prov, när jag sitter 45 minuter och sen tar en kvarts paus, jag ställer mig upp, jag sätter på hög musik och jag dansar och sjunger så mycket jag kan. Om man jämför plugga på det här sättet med att bara sitta och läsa oavbrutet, så säger att man skulle sitta 4 timmar totalt. 4 timmar, bara plugga. 4 timmar, använder den här modellen. Så kan man se att de som läser mest och de som presterar bäst, det är de som pausar. Även om de här har suttit med och tittat i en lärobok så har de inte lärt sig mer. Det är de som sitter ett litet tag och sen pausar som faktiskt har fått mer. Så som sagt, när du ska lära någonting så är studieteknik väldigt viktigt och du måste hitta det som passar just dig. Och det är också viktigt att du utmanar dig själv. Gå utanför din komfortzon. För det är just genom att du utmanar dig själv, du gör någonting som är lite jobbigt, som gör att du kommer bli bättre på saker. Så, sista punkten. Som handlar om självkänsla. Och detta är det som jag kallar för den allra viktigaste aspekten. Någonting som påverkar hela livet. Och det är just självkänslan. Vad jag tycker, vad jag tänker kring mig själv. Och det är just så att självkänsla, det är egentligen bara de tankar du har till dig själv. Tycker du är bra? Tycker du är dålig? Och många av de här tankarna är undermedvetna. En psykologisk modell bygger så här på att vi har alla en programmering. Någonting i bakhuvudet. Så här funkar världen, så här funkar jag. Det är ofta där självkänslan sitter. Den här programmeringen, den påverkar vilka tankar jag får. Tankarna i sin tur påverkar känslor. Känslan till en situation påverkar hur jag kommer agera, hur jag kommer handla i situationen. Vad jag kommer göra. Som sen påverkar resultatet av situationen. Så till exempel, jag tänker att jag är värdelös. Jag kan absolut inte läsa och skriva. Så jag kommer till en situation där jag ska göra det. Ah, jag kommer misslyckas. Jag kommer gå skit.
Alla kommer att se att jag är dålig. Känslan blir då att jag vill verkligen undvika. Jag vill rymma, jag vill fly. Vad jag gör, det är ju såklart att jag flyr. Oftast. Och då blir jag ensam. Jag lär mig inte saker i situationen. Och det roliga här är att resultatet jag får bekräftar nästan alltid min självbild. Det påverkar i alla fall den. Så detta blir ofta en negativ spiral. Jag tror jag är dålig, vilket leder till att jag agerar dåligt. Jag får dåligt resultat som då bekräftar att jag var dålig. Till exempel. Så självkänsla, den här programmeringen, tror jag är något av det viktigaste steget att faktiskt påverka i hela den här cykeln. För är det så att vi kan påverka vår självkänsla, att vi skulle kunna höja självkänslan? Det som händer är att jag tänker bättre om mig själv, jag får mer motivation till att göra något. Det känns bättre. Och känns det bättre, ja, då är mycket troligt att mitt agerande blir att jag övar mer. Övar jag på någonting så blir jag också bättre på det. Så till exempel om jag övar på läsa och skriva, då blir jag bättre på läsa och skriva. Som sen förstärker min självkänsla ännu mer. Så man kan skapa en positiv spiral. Eller en negativ. Och för att göra detta så finns det lite olika teorier. Det finns över tusentals självhjälpsböcker som pratar om sådana här saker. Jag tänkte presentera något jättesnabbt för er. Som är bland det effektivaste jag har hittat. Som funkar bra för mig. Och det är det som kallas för utvecklande tankesätt versus statiskt tankesätt. Eller på engelska growth mindset och static eller fixed mindset. Growth mindset bygger i stort sett på det jag pratat om jättemycket. Övar jag på någonting så blir jag bättre på det. Om jag tror att övar jag på någonting så blir jag bättre på det. Så är jag growth mindset. Tror jag istället att oavsett hur mycket jag övar på det så kommer det inte bli bättre. Eller är jag static eller statiskt tankesätt. Och detta får effekten att är man i growth mindset, då övar man mer. Och övar man mer, ja, då blir man bättre. Det är så det funkar. Static mindset, eller statiskt tankesätt, då undviker jag öva, så jag blir inte bättre på saker. Så till exempel när man kommer till en situation som utmanande, är man i growth mindset, eller växande tankesätt. Ja. Men det kanske är utmanande. Men jag vet att utmana mig själv, testa att göra det, så kommer jag lära mig någonting. Är man istället i statiskt tankesätt, så ger man upp. Det är ingen mening med att utmana mig själv. Kommer inte ge någonting. Får man större utmaningar, stora hinder, som kan ta tid att ta sig igenom. Så i growth mindset så ser man att detta kan vara skitjobbigt. Men jag vet att genom att jag övar, genom att jag testar, genom att jag kämpar, så kommer jag bli bättre. Static mindset ger man upp igen. Detta är lite kopplat till att göra misstag. Även i growth mindset så är ett misstag inte kopplat till ens självkänsla. Jag har gjort misstag, så är det. Jag kan lära mig någonting av det här misstaget. Static mindset. Shit. Jag gjorde fel. Jag är dålig. Man kopplar ihop det man gör med värdet på sig själv. Effekten blir att i growth mindset så övar man mycket mer på saker. Man blir bättre. Static mindset, ja, man ger upp nästan hela tiden. Och blir inte bättre. Och detta kopplar till exempel när man får feedback från andra. I growth mindset så är jag, yes, detta är någonting jag kan lära mig till, någonting av. Static mindset, shit, någon har sett att jag är dålig. Och därför mår jag även dåligt. Och vill undvika sådana situationer. Även när andra lyckas så är man mer i growth mindset. Wow, den här personen lyckas. Försöker jag själv anstränga mig så kan jag också lyckas med saker. Static mindset så blir man mer påmind. Jag är dålig. Andra är bättre än vad jag är. Så över tid så är man i growth mindset. Så övar man mer. Man lär sig mer. Man blir bättre och bättre. Static mindset. Ja, men då når man en platå rätt tidigt. Utvecklas inte så mycket mer sen. Och det har just att göra med den här cykeln också. Att det du tänker, din självkänsla, din programmering, din tanke påverkar resultatet.
Och vi har alla olika mycket av detta i oss. I vissa saker befinner vi oss i static mindset, i vissa i growth mindset. Och det häftiga här är att vi kan ändra på oss. Så befinner vi oss i static från början, så kan vi flytta oss ner till growth mindset. Och det är faktiskt så här att du kan påverka hur du tänker. Du har viss kontroll över dina tankar. Så frågan blir ju då, vad väljer du att tänka? Väljer du att tänka att jag kan aldrig bli bättre? Eller väljer du att tänka att bara jag övar lite på detta så blir jag också bättre på det? Och det är ju helt upp till dig. Detta har att göra lite med att lära känna sig själv bättre. Och en viktig del i att ha bättre självkänsla är just att våga visa vem jag är. Och till exempel om man har dyslexi så kan man snart tänka som att det är dyslexins fel, inte mitt fel. Ja. Och kom ihåg att dyslexi är något helt normalt. Och våga visa att jag har svårigheter, men inte mitt fel. Just våga visa att så här är jag. Och för att göra detta så kan det ofta vara bra att titta på i sådana här djupa frågor. Vad är det jag värderar i livet? Vad är det jag står för? Vem vill jag vara? Det är rätt tunga saker. Det kan vara svårt att svara på direkt. Så man kan börja med en annan fråga. Om ni frågar själva, hur är en lyckad person? Ja, många i dagens värld skulle svara något i stil med någon som är rik, någon som är snygg, har ett bra jobb, fin bil, muskulös, har familj. För allt detta beskriver är egentligen mål. Det är någonting du kan uppnå, du kan ha det och så kan du inte ha det. Formulera om någon frågan, som man frågar istället, vad skulle du vilja att dina vänner sa om dig? Så får man ofta lite annat svar. Då är det ofta något i stil med att du är snäll, rolig, bra vän, intressant, kanske lite utmanande. Och vad detta mer beskriver är värderingar. Och det är en skillnad på den här två. Värderingar är mer vad du tycker är viktigt. Och man vet att de mål man har, de sätts av sina värderingar. Till exempel, om någon har målet att jag vill bli rik, så kan man få den här frågan som alla 4-åringar känner till. Varför det? Då kan man ofta få ett svar, typ som så här: jo, jag vill bli rik så att folk tycker om mig. Fråga mig igen. Ja, varför vill du det? Jo, för att jag tycker det är roligt att umgås med vänner och jag vill vara en bra vän. Sen så i realiteten så brukar man behöva fråga varför några fler gånger detta. Men i grund och botten, så målet var att bli rik, värderingen var jag vill vara en bra vän. Om nu din värdering är att vara en bra vän, till exempel, så kan du komma till insikt. Du kan vara en bra vän redan idag, utan att behöva vara rik. Du kan träffa vänner, umgås, vara en bra vän, idag. Du behöver inte vänta till om 30 år när du har de där 300 miljonerna på banken. Och detta är något man kan se inom forskning om lycka i stort sett. Att genom att leva efter det man värderar, det man tycker är viktigt, så lever man ett betydligt mer uppfyllande liv än om man bara siktar på sina mål hela tiden. Och detta handlar om just att man vill identifiera varför. Varför är jag här? Varför gör jag saker? För sen kunna prata om hur vill jag göra detta och vad. Att utgå inifrån den här cirkeln, ut, är väldigt, väldigt givande. Och här finns något som kallas för acceptance and commitment therapy. Som handlar om att värderingar, det är saker som gäller motivation, det är saker som gäller riktning, hitåt vill jag gå. Tankar, ja, det är bara ord i huvudet. De kan vara sanna, de kan vara falska, kvittar det i ord. Och känslor som kommer från detta, ja, du ska tillåta dina känslor. Men de här känslorna behöver inte styra dig, behöver inte styra hur det handlar. Så om ni tar med er en sak idag, så nästan det här jag vill att ni ska ta med. Varje gång du kommer till en situation, så vill jag att du frågar dig själv. Om de får styra mig, hjälper då dessa tankar och känslor mig att skapa det liv jag vill ha? Ta det en gång till. Om de får styra mig, hjälper då dessa tankar och känslor mig att skapa det liv jag vill ha?
kommer till en situation kanske och där du börjar känna dig rädd. Tanken och känslan blir liksom, oh, jag vill fly. Skapa de liv du vill ha. Ja, bra! Fly! Men om du kommer till situationen och det är jobbigt, du vill fly. Men det är inte så här vi lever. Då kanske du ska ta ett annat val. Så jag ger ett litet bokstips här i slutet. Något som kallas för lyckofällan eller the happiness trap. Den här finns på Legimus också. Så man kan ta och lyssna på den om man vill. Och på Legimus Bokus så kostar den här ungefär 50 kronor. Priset av två glassar. Den här innehåller jättemycket bra information som ger en just ett nytt tankesätt. Den lär en lite om det här värderingstänket. Vad tycker jag är viktigt? Vad vill jag fokusera på? Hur vill jag leva? Absolut sista punkten. Kan dyslexi vara en fördel? Nu när jag pratat självkänsla. Och jag är rätt övertygad om att det är så. När du har svårigheter, dyslexi eller andra svårigheter, så lär du dig ofta att kompensera för detta. Du hittar andra sätt att göra saker på. Detta gör att folk som har svårigheter utvecklar också ofta helt unika förmågor. Och de här förmågorna är viktiga att ta tillvara på. Du har unika förmågor. Och vare sig vad du vill göra i livet, om du vill jobba, om du i så fall vill vara forskare, du vill vara lagerarbetare, du vill sångare, du vill göra vad som helst, så att du har ett unikt synsätt är så viktigt. För du kan bidra med saker som ingen annan kan. Så i nuläget känner jag mig, jag är faktiskt glad över att jag har dyslexi. Det var skitjobbigt ett tag. Men i nuläget så tycker jag att det är faktiskt mer av en gåva. För att jag har andra färdigheter. Jag är unik. Så det vi pratat om idag, det är vad dyslexi egentligen är för någonting. Varför det kan vara så farligt. Och då pratar jag lite om min egen upplevelse. Och sen, hur kan man göra för att klara sig i vardagen och i skolan lite bättre? Det här tips och tricks. Och sen, hur kan man göra för att tillvaron ska bli bättre? Det är mer kopplat till självkänslan. Så jag tänkte att jag ska bevisa att yes, jag känner mig bra med detta. Så jag ska läsa en text för er, som avslutningsvis. Se om jag lyckas rätt. Lyckas göra detta rätt. Genom att du övar dig på att läsa och skriva. Genom att du vågar utmana dig. Och genom att våga leva trots rädslan. Så kommer din dyslexi bli lättare och du kommer att kunna må bättre. I skolan och i resten av livet. Äventyret börjar redan nu. Så utmana dig. Tack. Olle, är det någon som har några frågor? Funderingar? Reflektioner? Jag tänker på, när man läser sig själv blind, liksom, är det där 45 minuters grejen, alltså när man läser en text? Precis, när man sitter och läser och det bara går inte in mer. Då har man ofta nått sin spärr där. Kan inte fokusera mer. Okay. Och det är rent biologiskt. Gör du dyslexi-test eller? På andra personer? Nej. Tack. Ja, det var allt. Ja. Fler frågor? Yes. Jag vill ha en bild på den texten man får för att kunna visa det du läste. Det där? Ja. Kör på. Fler tankar, fler funderingar just nu. Väldigt bra föreläsning. Tack. Jag blir väldigt farlig. Jag tänkte på det här med fokus i rum och grejer. Är det vetenskapligt eller är det bara någonting? Du tänkte det här rumsuppfattningsmodellen? Ja, precis. Ja. Det finns vissa studier som visar på det. Det finns också vissa studier som motsäger detta lite. Men jag tänker rumsuppfattning på vilket sätt att man tycker att det är stort eller litet? Det är mer jättebra fråga. Ja. När du kommer in i ett rum så tar du in information på olika sätt. Till exempel när ni kom in i detta rummet precis så såg ni olika saker. Ni såg olika många saker.
Och ni er gärna processerar de här olika effektivt. Till exempel det röda stolar där det hänger där, där en högtalare där, det lampa där, det rött runt omkring här, någonting som händer här framme. Det är lite hur man tar in informationen. Känns det som ett bra svar? Ja. Så, eller man kan missa det då? Precis, man kan bara tolka in olika mycket information och det kan gå olika snabbt. Så vissa som kommer in är bara med det rött, andra ser massa detaljer. Så vilket är det? Ja, det är olika. Precis. Är det fler frågor? Jag stannar kvar här lite, så vill ni inte räcka upp nu och köra i helklass så kan ni komma fram till mig sen. Vi kan väl säga att föreläsningen spelats in, eller har spelats in, så den kommer läggas på hb.se sida så spelar våra sidor. Missade jag att säga i början? Jag tror inte det var någon som kom med i bild. Vi tackar Olle för att du kom. Här får du en kyss i mössan, det blir lite kyligt. Ja, jättebra. Ja. Tack så mycket. Tack.